Hallå allihopa, där är jag, The Portal Master, och välkomna till ännu en Skylanders Trap-Team unboxing. Den här gången tänkte jag göra en unboxing på mina första minis. Det är Spry och Mini Genie. Så väldigt coola båda två där, magiminisarna. Så all minisarna, om ni vet, så, som ni sagt vet, så kommer de i dubbelpaket, så de är elementindelade. Så det är väldigt awesome. Och ja, om ni inte har sett min unboxing på Nightmare Express, kolla in den. Men ja, de är väldigt söta, till exempel en speciellt Spry. Han är, jag menar, kolla in den här snubben. Är han inte urgullig? Jag tycker det i alla fall. Så som jag alltid har sagt, som jag har sagt i alla mina Trap Team unboxing, så älskar jag förpackningarna till Trap Team. Kristallformade, väldigt coola. Där bak på baksidan ser ni minis, hur minisarna funkar. Välj en minis, ställ den på portalen, väck den till spelet. Så ser ni artbilderna till Spry och Mini Genie. Sen några andra magi. Vi har Blast the Mind, väldigt awesome Trapmaster, Coco Kadabra som jag inte kan vänta på. Fizz Friends, Popfizz och Spry. Vi har här. Så, och de funkar bara med Skylanders Trap Team. Så vi öppnar den här, tycker jag. Sådär. Jag får vara försiktig med min mini där. Han är sitter lite fast. Okej, Spry var väldigt lätt att ta ut. Åh, gud vad söt han är. Han tittar på dem alldeles strax först. Oj. Först tar vi beskrivningen. Inget intressant på det såklart. Ups. Nej, inte fälla. Men, så. Vi börjar med Sprys klistermärke. Oj, nu visar jag nästan koden här. Ja. Sprys klistermärke då, koden. Mini Genies. Sen har vi korten. Här har vi Sprys kort. Väldigt awesome artbild, som sagt, han är otroligt söt. 70 attack, 60 besvar, 120 snabbhet, väldigt bra, och 100 i lycka. Så om ni inte vet, så är minisarna lika kraft, nästan i alla fall lika kraftfulla som deras vanliga versioner. Så det är väldigt awesome. Så Mini Genie, väldigt cool artbild på henne med 40 attack, va? Mini Genie är ju skitstark, så borde inte Mini Genie vara ganska stark också? Konstigt. 50 försvar, va? Säger jag till dig också. Konstigt. Men 130 snabbhet och lycka är väldigt bra. Konstiga värden. Ja, i och för sig, korten stämmer ju typ. Brukar ju inte stämma alls. Men ja, vi börjar med Mini Genie. Väldigt cool faktiskt. Väldigt söt också. Men varför blir det så mörkt? Jag vill veta det. Ska se om jag kan få bättre ljus. Sorry för att den här videon kan bli lite failad, men det skiter jag i. Okej, där är det bästa jag kan få. Så, väldigt cool. Mini Genie. Väldigt cool mini, som sagt. Riktigt söt. Som ni säkert fattar, en mini-version av Mini Genie. Så, den otroligt söta Spry. Kolla in den här med valpögonen typ. Han är verkligen pytteliten. Så, väldigt gullig. Så, och sen i spel så minsarnas röster, de är typ, jag tror det är samma röstskådespelare, men de har typ gjort det mer smurfaktigt. Rösterna mer smurfaktigt, eller vad man säger, så. Också coolt. Sen alla har ju den röda undersidan såklart. Väldigt cool, Spry, väldigt söt. Ja, men det var min unboxing på Mini Genie och Spry till Skylanders Trap Team. Tack för att ni tittade, gilla, kommentera och prenumerera. Och i nästa video så kommer en unboxing på de här sakerna. Så vi ses i nästa video. Där var jag inte, The Portal Master. Ha det gött, hej!